Ja, idag är det Kristi himmelfärdsdag. Det betyder det är den 13 maj 2021 och vi sitter på en otroligt vacker plats här i världen i Fryksdalen med utsikt över det tunna sundet som förbinder övre och mellanfryken. Och en knapp mil söderut så ligger Sunne och det är Göran Tunströms egen plats på jorden kan man säga. Anledningen till att jag sitter här är att Birgitta Holm har skrivit en bok som heter Vår ljusaste tragiker. Birgitta Holm. Göran Tunström tillhör ju våra mest älskade författare. Han hade sagt så ofta under hans levnadstid, inte minst det runt juloratoriet och så, att han var så charmig och, jo. Och blev så ja, verkligen älskad. Ja. Vad tror du att det beror på förutom att han var charmig? Ja, precis. Och charm kan vara livsfarligt, i synnerhet för en författare. Mm. Så ställa sig i vägen för allting. Men det egentligen beror på, tror jag, är att kontakt, beröring, var något oerhört fundamentalt. Som man ser det i texterna så handlar egentligen allting om vår samhörighet och nödvändigheten av att det finns ett du. Vi är ingenting utan duet. Mm. Så jag tror helt enkelt att det var oemotståndligt. Man känner det även i texterna. Att han har kontakt. För Göran Tunström var läsaren den nödvändiga parten. Och det blev ju ännu mer tydligt när han då läste själv sina texter och läste in sin. Prästungen blev ju en sån här succé som han inte riktigt ville acceptera själv. Knepigt nog tycker jag. Jo, och skälet till att han inte riktigt vill acceptera den tror jag är att han ser den som en självbiografi. Det mest rakt självbiografiska. Mm. Och då säger han att då skriver man ju något som redan finns. Men skriver jag en roman eller en dikt så är det mer som en forskningsuppgift. Mm. Nya kombinationer. Mm. Så han var ju lite avvisande mot det rent rakt upp och ner självbiografiska. För den, men annars prästungen tycker jag, den är ju verkligen charmig. Ja. Alltså humoristisk, lekfull. Men också allvarlig och allt det där som är Tunströms. Jo, så den har ju gått in i allas hjärtan och förtjänar det. Mm. Men jag kan ändå förstå vad han menar. Mm. Och själva att driva sig själv längre. Mm. En återkommande fras i hans texter i nästan varenda bok är att bli tagen i anspråk. Mm. Och det måste ju gälla skrivandet också. Mm. Prästungen kunde rinna nästan ur honom. Mm. Mm. Men något annat tar hela hans jag i anspråk och läsarens. Mm. För prästungen är ju verkligen, den går in i oss också utan motstånd. Mm. Ett tema genom det hela är ju varför har det inre och yttre eller det övre och undre gått isär så mycket? Mm. Varför lever vi så i bara förnuftet och ytan? Och den samhörighet som är vår arvedel tappas. Så att försök med ett århundrade, det här postuma manuskriptbuntarna, är ute efter att ringa in om det inte var under första hälften av 1600-talet
som tanken och språket gick isär. Det poetiska skildes från det vetenskapliga. Individen trädde fram liksom lösgjort, så Rembrandts självporträtt är en stomme där också, och Cartesius, jag tänker alltså jag till. Så det är hans stora summering. Det är det. Ja. Men inte avslutat? Nej, icke. Nej. Men däremot så hinner han ju säga oerhört mycket väsentligt genom att röra sig hit och dit. Så 1600-talet som mentalitetsförändring träder verkligen fram för oss. Du nämnde förut det här hur han ganska fritt kunde växla mellan Cartesius och snabbmakaroner i sin skrift. Ja. Att det inte fanns kanske någonting högt och lågt, eller hade han en icke-hierarkisk världsuppfattning, eller hur vill du förklara detta? Jo, det kan du nog verkligen säga. Dels när det gäller, där lyfter han fram Selma Lagerlöf som en väldig förebild för alla. Att se det märkvärdiga i allt. Mm. Det minsta och även i det småttiga hos en själv. Så det var hans världsuppfattning. Och därför kan han också i de här fragmenten röra sig helt fritt och det blir lika intressant. Ja. Alltsammans. Och kanske till och med ännu intressantare. Ja, därför att det inte blir en sån här jämn hög nivå eller jämn låg nivå, utan inte ett mänskligt men främmande ungefär. Nej, visst, så att man är ju verkligen fängslad hela vägen och han rör sig lika fritt då mellan 1600-talets Amsterdam som står väldigt mycket i centrum och millennieskiftets New York. Just det. Två sjudande, i sin epok sjudande orter. Och vi förflyttar oss med alltså absolut lätthet mellan de här världarna. Visst, och det är precis så. Han kan grubbla verkligen över Cartesius tankevärld och sen vara absolut absorberad av att man inte täcker över potatisarna i New York, utan de får ligga och bli giftigt gröna. Ja, just det. Och vi är lika upptagna på båda hållen. Visst, vår ljusaste tragiker kallar jag ju min bok, och det är vi som har levt samtida med Tunström vet att han som författargestalt har ett ljust skimmer omkring sig. Men läsningen är ju aldrig utan sina väldigt, väldigt, väldigt svärta. Så den spännvidden är nästan ett signum. En egenhet hos honom. Och boken handlar både om det övre och undre sunne, säger du? Jo, att ha begåvats med en plats och med en exil som gör det möjligt att mytologisera den. Det är det sunne som Göran Tunström kan förvalta hela sitt författarskap. Att han har en ort, men den blir alla platser på jorden. Men nog finns det kärlek till språket alltid. Ja. Och också till dialekten. Splittrat. Just det. Håller du med om den här uppdelningen av verkligheten? Ja, det gör jag. Ja. Att
drömmen och poesin, myterna, Bibeln, talar ju om sammanhang som vårt rationella tänkande och slentrianmässiga levande förbiser. Den samhörighet i Tunströms fall handlar ju väldigt mycket om hur slungades vi ut ur den samhörighet med alltet, naturen, och blev liksom avskilda varelser som tror att vi står utanför och kan begripa och analysera och bena upp problemlösare som inte använder sånt som ofta någonstans ändå är självklart. Rösta. Vi hör om vi lyssnar. I juloratoriet är den här oerhört älskade avsnittet om smekningar som finns i juloratoriet och Sidners psykotiska dagbok. Eller Swedenborgs andlupet. Ja. Mm. Det är ju verkligen en Swedenborg-pastisch som nästan uppslukas av Swedenborg. Men både hos Swedenborg och hos Sidner så slutar det faktiskt i att vi måste ha den här uppmärksamheten. De kommer ut ur sin kris med vetskapen om att det är uppmärksamhet. Och då finns ju saker att hitta. Men när man hör rösten så... Det är sant. Ja. Och det har väl både med hörseln och med rösten att göra. Att hörseln är så mycket omedelbarare. Går in i hela kroppen än vad blicken gör. Ja. Då sitter jag och tittar. Blicken studsar tillbaka. Ja. Men rösten går ju rätt in i hela systemet. Ja.